det är med att du skulle ha spelat fotboll en gång i tiden, stämmer det? Det stämmer bra, ja. Ja, på vilken nivå var det då? Var det på Korpen då, eller? Nej, inte riktigt. Lite högre faktiskt. Ja, ja. England bland annat, Premier League. Ser du? Premier League har jag lite koppling till. Det går bra för Leicester nu. Jag läste.